Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Vi har precis varit, när vi spelar in det här sitter vi på en camping i Göteborg. Precis varit och badat vid, på Mårholmen. Ganska så nice. Det är snart lunch, men man måste ha lite förrätt. Tänkte oss en Harpoon IPA, Hopper Balanced Crisp, 6% 42 IBU, en hel pint. Det måste man ha så att man blir, kan äta en klarar en stadig lunch sen. New England's Original IPA. Vi har testat Harpoon Big League tidigare, den var jävligt bra. Så vi har väl lite förhoppningar om det här. Har lite text. Jag orkade inte, jag flyttar in här i skuggan för det är väldigt varmt kan vi väl säga. Men fläkta lite, hoppas. Nej, det ska inte störa, det är lugnt. Klassisk IPA-färg, många bubblor, stabilt skum. Eftersom jag inte orkar flytta med bordet här så ställer jag den där i svangsöppningen. Den syns där, kanske. Jag tar fram fusklappen och ser om jag har bommat något. Om jag inte har solbriller på mig så jag kan läsa då. Det var inte jag smaka. Jo, men du hade ju något annat i ditt glas, så varsågod. Mm. Hade. Det har vi sagt, 48 kronor kostar den att handla på bolaget, vilket jag har gjort. Jag sprang på den någonstans, ja, Tuna Park, Eskilstuna, köpte jag den. Det är Galatea som är importör eller leverantör eller distributör för Harpoon då, tydligen. Harpoon, Galatea och Craft Beer hade mycket bra text om både bryggeriet och ölen. Länkarna finns där nere och rekommenderar jag att ni läser. Det doftar klassiskt IPA, humligt, ganska sött, inte för sött. Mm. Ja, den kan vara sådär. Mm. Fast då syns inte ölen. Ja, skitsamma. Jag tror att den här blir basic, ganska fruktipig tror jag. Ja, lite... lite brödig, ganska blommig, men rätt söt ändå. Inte riktigt min typ av IPA. Nej, det jag är lite svårt för den här blommigheten. Men ja, en okej basic IPA. Ja, det är ungefär det vi kan komma fram till. Det är förvisso en hel pint, den kostar 48 kronor. En pint, hur mycket, vad sa vi, det är nästan 2,33. Nej, det är inte. Hur mycket är en pint? Fan vet jag. Snäppet 56,8. Mm. Ja, ja, men you do the math. Jag kan inte räkna, det vet ni. Ja, 56,8 centiliter. Ja, ja, det vet jag. Men hur mycket... det, ja, skitsamma. Fruktig smak, ja. Tydlig bäska, ja. Inslag av mango, not so much. Ambrosia kaka, not so much. Torkad ananas, not so much. Rosmarin. Nej. Grapefrukt, alltid lite den och honung, ja lite honung eftersom sötman då, men ja absolut, men fruktig smak, tydlig bäska, det är vi helt med på. Antappsnittet ligger på 3,51, rate beer på 3,23, 34 till 48 overall, 3,5 antappsnitt alltså. Då är ju frågan, kommer vi upp i en 3,5? Det är väl nästan tveksamt va? Ja. Men jag tycker att den är för basic. Den smakar bara ja, honung och grape. Det är det. Jag känner liksom inte någonting annat. Hade jag gjort den här, då hade jag tyckt den var det. Ah, den var okej. Okay. Man kan kräva mer från en sån här, tycker jag. Big League var ju riktigt bra. Den köper jag jättegärna igen. Den här vill jag inte köpa igen alls. Hamnar vi på en plain 3 för det då? Ja, vi gör nog kanske det va. Jag hamnar med snäppet under. Ja du, jag tänkte nog säga det också. Det blir nog till och med 2,9. Och du 2,75 ja. Om du säger under. Eftersom ja, du... det är 2,75. Ja, då jag säger 2,9. Ja, nej, men vi är väl inte... det är väl gott med en öl så här innan lunch. Men 2,9, vi är inte jättenöjda med den här. Nej. Simma lugnt, hej! Thank you!